akkurat nu ser det att vi är på Onsum med fokus på break. Hvor vi har fyra fantastiska jenter som är i färd med att male ett lika fantastiskt stort skilt som ska hänga över ingångspartiet som du och andra har sannsynligvis har köpt biljett för att komma in under. Eller så må du köpa biljett efter att du har gått in i detta ingångspartiet. Jag kommer till det på ruset. Det är många måter att komma sig till Rockmans hus och Anja på. Först kan du ta en liten titt in på Rockmans hus sidan, men du är där kanske akkurat nu, så det spelar väl en liten roll att säga. Men du kan också sticka in om biljettservice.no och köpa dig en biljett till fantastiska rabatterade priser, om du vill. Och så kan du söka lite på dina omgangskretsar i klubbmiljön på hemplatsen, om de ska till Rockmans hus, om de har sett upp buss, som du har gjort i Harstad, Tromsø, eller det løger litt, Tromsø vet jeg ikke, men jeg vet at det har skjedd oppe, så jeg har menn på Sortland og i striktene rundt omkring hele Vesterånd, så derfor har du garantert plass, så tar du kontakt med de som driver med rock og ungdom på hjemplassen sin, så kjenner du deg garantert til Rockmans hus. Først kjøper du billett på billettservice.no, så går det hele fint.